Och här är de nominerade till Götapriset 2011. Frestelserna är många för den som är ung. I Håbo kommun ökade ungdomsproblemen med brott, droger och våld. Bålstapolarna blev lösningen. 18 ungdomar rör sig i riskmiljöerna med uppdrag att förebygga. Resultat: ungdomsbrotten har minskat med mer än 25%. Vem blir inte glad av att se ICA Jerry? Glada Hudik-teatern har smittat hela Sverige med glädje. Mer än 100 000 har sett musikalen Elvis och gläds över att utvecklingsstörda kan ta del i samhället och att också de får växa som människor. För den som är gammal och sjuk kan det vara stressande att åka till akuten. Det mobila akutteamet i Växjö erbjuder hembesök. Istället för ilfärd till sjukhuset och nervös väntan kan de äldre i lugn och ro få hjälp och undersökning i den vanda hemmiljön. Elever är också människor. En bra skolutveckling kräver en helhetssyn på barn och ungdomar. Västerås stad upplevde stora problem med låga resultat i skolan trots ökade resurser. IDA-projektet vände utvecklingen genom att satsa på inkludering, delaktighet och aktivitet.